först och främst som förälder att lyssna på sina barn med väldigt stora öron. Har han eller hon där hemma uttryckt ett intresse eller nyfikenhet till någon aktivitet, då tycker jag att ni ska göra allt ni bara kan för att få igång ert barn i den aktiviteten. För pratar vi motivation så är nyfikenhet och lust och passion jättestarka drivkrafter. Tips nummer två, det får nog bli att ordna någon form av lek eller aktivitet på hemmaplan. Man behöver inte vara sluten till en förening eller så. Ett sätt som funkar väldigt bra hemma hos oss är att vi har en hink full med bollar i olika storlek. Och då blir det väldigt naturligt att man väljer dagens lek i form av vilken boll man väljer. Och vi har fotbollar, basketbollar, små bollar och ja, till och med golfbollar där hemma. Och det funkar varenda gång. Och tips nummer tre, det är att ja, den här skärmen som jag filmas med nu, den behöver inte alltid vara förknippad med stillasittande. Nej, man kan också liksom knuffa in sina barn i hälsosamma, aktiva vanor framför skärm. Min sexåring älskar spelet Pokémon Go, ja, klassiken ni vet. Och min dotter, hon gillar till exempel spelet Just Dance där man lär sig olika koreografier heter det, framför liksom skärmen. Och sen så har hon uppvisning framför oss i familjen och det funkar hur bra som helst. Så var konstruktiv, tänk kreativt, så kommer det här bli den bästa presenten du kan ge dina barn i form av en aktiv, trygg och hälsosam uppväxt. Nu kör vi!